jag hoppas att ni mår jättebra idag. Med mig är det bara fint. Idag är jag tillbaka med en ny mina empties-videor som ni såg i titeln på den här videon och min thumbnail antagligen. Och jag tänkte visa upp allt jag har tagit slut på. Jag vet att jag sa att jag typ skulle göra det här varje månad i min senaste mina empties. Jag kan länka den här uppe nu om du inte såg den. Men det blev inte riktigt så, för jag har inte liksom så mycket produkter jag gör slut på varje månad. Och jag tycker det är lite tråkigt att bara lägga upp mina empties typ. Ja, men det blir ju ja, varje månad då. Så jag tänker jag sprider ut det lite mer, men gör det lite oftare än vad jag gjorde det innan i alla fall. Och för dig som inte har sett mina empties någon gång tidigare, varken på min kanal eller på någon annans kanal, för det är många andra som gör det också, jag vet att jag inte är den enda. Men det innebär att jag har massa produkter framför mig som jag har tagit slut på under den senaste perioden sen sist vi gjorde den här videon, så i skönhetsväg liksom. Så att det är allt ifrån kroppsvård, hårvård, hudvård för ansiktet och lite smink i slutet. Det är den ordningen jag kommer att rabbla upp alla grejerna och så kommer jag säga typ att ja, men den här tyckte jag verkligen var bra, den skulle jag köpa om, eller den kan jag inte rekommendera till er eller så. Sen vill jag bara snabbt säga att om du inte följer mig på mina sociala medier så ser ni det i rutan nu och längst ner i beskrivningen på varje video jag lägger upp, så får ni jättegärna gå in och följa mig där. Och är du ny här så stort välkommen hit. Du får jättegärna trycka på den stora prenumerera-knappen där nere om du gillar det du ser. Och även slå på klockan så gör att ni får notiser varje gång jag lägger upp någonting. Men det tror jag var alldeles för detta introt. Så vill ni se vad jag tyckte om alla skönhetsprodukter som jag har tagit slut på den senaste tiden, så är det bara att fortsätta kolla. Och jag sa ju i introt vilken ordning jag kommer ta grejerna i. Så att vi börjar med en deo som jag har, som jag har tagit slut på. Den är från Nivea och är deras Black and White Invisible Original Antiperspirant. Och jag tycker verkligen om de här från Nivea. Min favorit är nog Dry Comfort, tror jag den heter. Och det är väl mest för lukten tror jag. Men jag tyckte ändå att den här var lite mer rinnig. Eller man ska säga, torkar inte lika fort. Så att Dry Comfort är min favorit, men tycker om alla de här från Nivea. Sen har jag en rakhyvel som jag har använt så att jag inte ska fortsätta använda den igen. Det är liksom inte hygieniskt att använda rakhyvlar för länge. Men den här är från Gillette och är deras Venus någonting. Jag vet inte exakt vad den här heter mer, för jag har ju slängt förpackningen den kom i. Kom i ett trepack i alla fall och ser ut så här då, rosa och sådär. Men jag är lite osäker på exakt vad den heter, så jag vill inte prata för mycket om den här. Men den var skitkass. Alltså, jag har testat många från Gillette och jag tycker mest om dem för herrar. Alltså typ Gillette for Men som de använder för skägg och så. Tycker jag är de bästa. Och Angelica köpte något sånt här, fast hon köpte typ sensitive skin typ. Och det funkade jättemycket bättre, men den här sög. Två kroppstvålar från, som båda är från The Body Shop. Och den första är deras Strawberry Shower Gel. Och jag älskar ju doften Strawberry från The Body Shop, så att den här har jag ju använt flitigt och älskat verkligen. Tycker det luktar så fräscht. Jag älskar den och mangon är typ mina favoritdofter därifrån. Så den här tycker jag verkligen är skitbra. Jag tycker den funkar skitbra för att bara tvätta kroppen då såklart, och även när jag ska raka mig så blir den ändå, den blir inte luddrig, men den blir så här, om man skön att raka sig, vad man nu vill raka sig när jag använder den här. Typ benen under armarna och så. Jag använder ju inte den till intimområden så. Men tycker verkligen om den. Och den andra är The Body Shops Shea Shower Cream. Så jag vet inte exakt vad skillnaden är mellan de här. Men den här är lite mer krämig då. Den här är ju mer gel som de säger att det är. Och tycker verkligen om den här också. Den här är mer mjölkig i konsistensen, eller om man ska säga. Så att den upplever jag återfuktar nog lite mer. Det här är en mini som jag har haft med mig på gymmet. Tycker att chian luktar väldigt fräscht också. Men jag gillar nog strawberryn lite mer. Nej, så jag kan verkligen rekommendera The Body Shops olika shower gels och shower creams och så. En body lotion jag tagit slut på är ifrån Dove och är deras Derma Spa Oxygen Touch Cream. För normal to dry skin. Och ser då ut så här. Ska vi se, visar jag framsidan. Så, och ja, jag tycker den här är verkligen bra. Jag älskar alla Doves sån här. Eh,
body creams, vad heter det, body lotions och sånt. Luktar väldigt fräscht, är bara en fräsch krämdoft, eller man ska säga, inget så här speciellt så. Men den har funkat skitbra för att smörja in min kropp med och återfukta den. Och jag har specifikt använt den och haft den i badrummet när jag smörjt eller så här rakat benen, eller typ när jag ska ta bus och så tar jag alltid typ i armhålorna och på armbågarna och sånt där jag är lite extra torr. Så det har den verkligen funkat skitbra för. Tror den är ganska billig också, vilket är ett extra plus, och man får ju mycket i den med. Jag har två stycken brun utan solprodukter, och den första är den jag verkligen fastnat för, som är från Sankt Moritz. Jag vet inte hur man säger det. Och den är deras tanning mousse i färgen dark. Så den är ju väldigt smutsig och sådär nu. Men jag älskar den här. Jag tycker den är skitbra. Lämnar verkligen en fin brun färg på mig. Nu har jag ju verkligen långarmat och polo och allting. Men det är den jag använder hela tiden. Skulle inte köpa någon annan nu. Eller jag skulle kunna testa någon annan så. Men den är verkligen bra för ett bra pris. Jag tror den är på 200 ml. Och kostar ungefär, jag tror runt 90 kronor, 87 eller någonting sånt på Coco Panda. Funkar skitbra, så den använder jag alltid i hela kroppen, förutom mina händer, där jag använder den här, som är från Dove och också är deras Dermaspa, fast Summer Revived eller Revived, jag vet inte hur man säger. Men så ser den ut, och den har jag i färgen Medium to Dark. Och det är en sån här uppbyggande typ body lotion med lite tint i sig. Så den här använder jag på mina händer när jag har brun utan solat mig och så. Sover med det och så tvättar jag händerna som vanligt dagen efter typ. Och tycker att det blir mycket bättre än att ta brun utan sol direkt på händerna. Nu kommer vi in på lite hårvård och shampoo och balsam. Jag tar med det här i varenda mina empties, tror jag. De här är det som funkar bäst för mig som är på i drugstore marknaden, om man ska säga, som är sånt som man kan hitta på ICA och så. Och det är Schwarzkopf Gliss Bonding Conditioner och Bonding Shampoo Hair Repair Fiber Therapy står det. Så de här tycker jag jättemycket om, luktar väldigt gott och funkar bra för mitt hår. Så de här fortsätter jag alltid köpa. Jag tycker det är så tråkigt att lägga pengar på shampoo, balsam och sånt som är dyrare. Även fast jag verkligen kan känna skillnad, så tycker jag det är så tråkiga pengar att lägga. Så att de funkar skitbra för mig. Den här inpackningen har jag också med i typ alla mina empties, som är då Garnier Response Intensely Caring Mask i deras olivserie. Så ser den då ut, och kommer en burk, luktar väldigt fräscht. Alltså jag tycker inte den luktar så jättemycket oliv, men funkar jättebra också. Så att jag känner att mitt hår känns mycket lenare och fräschare och sånt efter jag har använt det här. Jag låter den vara i ett tag också i duschen, säkert en kvart eller någonting. Så den kan jag faktiskt verkligen rekommendera också. Ett dry shampoo, det kommer nog inte som en skräll. Jag älskar det, som typ resten av befolkningen på denna jordklotet gillar ju Batiste dry shampoo. Just den här är i doften Fruity and Cheeky Cherry och ser ut så här. Jag använder ganska sällan torrschampo om jag ska vara ärlig, men jag upplever att jag har haft en duschrutin med att jag använder eller så här, tvättar håret 2 gånger i veckan, och det har jag gjort väldigt länge, så att mitt hår blir inte lika fett av att jag inte tvättar det så ofta längre. Men ibland om det är dagen innan duschdag och jag ska iväg och vara lite extra fin typ, om jag inte bara är hemma, så brukar jag ta det här, och det här funkar verkligen skitbra. Och den här har jag också haft med i mina empties tidigare, tror jag. Det är från Schwarzkopf Got To Be Guardian Angel, som är deras Protecting Heat Spray. Så här ser den ut, och jag vet inte hur jag ska bedöma om ett heatspray verkligen funkar, men jag använt det ett tag, tycker att det funkar, eller så här, jag tycker att det gör väl nog jobbet, tror jag. Hur vet man om det liksom funkar egentligen? Ni får jättegärna kommentera där nere om ni har några tips till mig eller så. Så att ja, jag köper det här, det är billigt, funkar, tror jag. Så att ja, jag vet inte, jag skulle nog inte rekommendera ett hår eller så här heat protecting spray, eftersom jag inte riktigt vet hur man avgör det, men det här är det jag använder i alla fall. Nu kommer vi in på hudvård till ansiktet, och sen sist men inte minst smink. Så vi börjar med en
borttagning, en sminkborttagning. Och den är från Nivea och är deras Micellar Skin Breathe Expert Makeup Remover. Som är i waterproof och är för face and eyes. Så det går att använda både på ansiktet och för ögonen. Så ser den ut. Jag har en stor flaska nu som är, för den här är ju för vattenfast. Men jag har en för så här long lasting, också waterproof, men mer liksom heavy makeup typ. Och den är ännu större flaskan. Och jag tyckte verkligen om, men jag började med den här för att se om jag tyckte om den. Vilket jag verkligen gör. Så att ja, den går jag igenom flera stycken av. Och kan faktiskt rekommendera den. Eller faktiskt, men jag kan rekommendera den i alla fall. En ansiktscleanser som jag verkligen har tyckt om den senaste tiden är från The Body Shop. Och är deras Aloe Calming Cream Cleanser. Och det är deras aloe vera-serie då. Så att så här ser den ut. Och är till för känslig hy. Och jag skulle säga att jag har känslig hy till en viss mån. Jag tror inte jag har den känsligaste hyn jag någonsin varit med om. Eller man ska säga. Men jag tror inte heller att jag inte alls är känslig. Så att, ja, makes no sense kanske. Men den här har jag verkligen tyckt om för att rengöra mitt ansikte. Ta bort extra sminkrester eller bara rengöra ansiktet. Så att den tycker jag verkligen om. Den är så här fragrance free, ja, alkoholfri, allt, ja, allt sånt där. Jag vet inte riktigt om jag kan uttala alla de här orden. Men den här kan jag också rekommendera, den är skitbra. Och så har jag en toner som jag däremot inte tyckte så jättemycket om. Den är tyvärr, eller tycker, den är inte tyvärr därifrån. Den, tyvärr tyckte jag inte om den så mycket. Den är i alla fall från L300 och är deras Normal to Combination Skin Deep Cleansing Toner. Den är fragrance free och sådär. Men den tog jag för jag tänkte att jag ville testa den helt enkelt. Jag hade inte testat någonting från L300 innan. Och jag har deras dagkräm just nu för Normal to Combination Skin. Den tycker jag jättemycket om. Den håller jag på och använder. Jag har på den under mitt smink idag och sådär. Den använder jag väldigt mycket och tycker om. Men den här tyckte jag inte var så speciellt deep cleansing. Jag tyckte den var lite nästan uttorkande och sådär. Så att nej, den var jag inte ett fan av. Om ni förresten håller med mig om någonting eller inte håller med mig om någonting eller så, så får ni jättegärna kommentera det där nere också. Eller om ni har några andra så här empty som ni verkligen tar slut på gång efter gång typ. Jag har en face cream som vi fick i en glossy box för ett tag sedan. Och det är deras Cucumber Face Cream Anti Imperfection. Så ser den ut. Och det är en face cream för oily to combination skin. Och det är ju det jag har. Så att den passade ju mig ut efter vad den föreslår. Luktar bara kräm typ den här också. Men jag tyckte den här var väldigt lätt på huden. Om man tycker om det så tror jag verkligen det är någonting för dig. Jag vet inte om jag skulle köpa den för egna pengar. Jag tror inte den är så dyr. Jag har sett den på ICA Maxi där jag bor. Och jag har för mig att den inte var jättedyr. Så att det kan absolut vara en backup idé typ. Om jag inte vill testa någonting nytt eller sådär. Så att den tyckte jag verkligen var helt okej. Okay. Jag har två ansiktsmasker. En på en burk och en sheetmask. Den här på burken har jag säkert visat tidigare också. Det är från The Body Shop och är deras Himalayan Charcoal Purifying Glow Mask. Om ni följer mig på mina sociala medier, vilket ni verkligen bör göra tycker jag, så vet ni att jag använder den här varje söndag, slaviskt. Alltså jag älskar den här. Så att jag kan starkt rekommendera den här om du inte har allt för känslig hy. För att jag har hört folk som har jättekänslig hy och får typ nästan ont av den, eller så här att det blir alldeles för den är väldigt djuprengörande och det kan bli alldeles för mycket för vissa hudtyper. Jag vet som min kusin Ida till exempel har lite svårt för den här och så, men jag älskar den. Den är liksom som korn, eller inte korn, men så här små bitar av charcoal i sig, så att den skrubbar samtidigt som man smörjer in den. Sen torkar den ner och verkligen drar ur skit ur huden. Och sen sköljer man av den, så brukar jag köra en återfuktande mask efter. Och det, alltså jag älskar den här masken. Den andra masken då, som är en sheet mask, kommer från Garnier och är deras Skin Active Pure Charcoal Black Tissue Mask. Den är Purifying and Hydrating Pore Tightening Mask. Så ser den då ut. Jag tycker om alla de här. Alltså jag har ju alltid med Garnier såna här sheet masks i mina
mina empties. Och jag älskar alla Garniers sheet mask. Jag tycker alla är väldigt återfuktande. Så att, tycker du om det, så kan jag verkligen rekommendera de här från Garnier. De är prisvärda också. Något mer jag alltid har med mina empties är såklart ett Carmex. Jag har letat efter just sån här form. Alltså som en liten, ja, i den här förpackningen. Nu kom det ju upp lite, men just det, den åker ner när jag ska smörja in läpparna med den. Men den är slut då. Carmex SPF 15 Moisturizing Lip Balm. Bästa jag vet. Och nu har vi kommit till lite smink. Jag har först en svink. Jag har först och främst en sminksvamp. Som är från Real Techniques, skulle jag på att säga. Den är den inte ifrån. Den är ifrån Revolution. Och jag kan verkligen rekommendera de här. Jag vet inte om de fortfarande säljer de här. För jag tror inte jag har sett dem på deras hemsida. Men det är i alla fall från Revolution. Och är i den här färgen. Så de har en svart som är mer hard. Och den här ska vara soft. Så att den här kan jag verkligen rekommendera. Är skitbra. Jag tycker den är lika bra som Real Techniques svamparna. Och jag tror att den kostade typ $4 eller 4 pund. Nej, vad fan är det där i England? Ja, vad det nu är, jag tappar det helt. Men den är väldigt billig i alla fall. Runt 40-50 kronor tror jag. Så att kika in de här om de finns kvar. För de är skitbra. När vi ändå pratar Revolution så har vi en Revolutions Superfruit Extract Antioxidant Serum and Primer. Den är helt vegansk och helt cruelty free. Och jag tyckte om den här som primer väldigt mycket. Men den är lite, eller den är väldigt återfuktande också. Så man kan absolut använda den som serum. Kommer med en sån här pipett. Och tycker om den här under mina matta foundations. För den blir lite kladdig men återfuktar väldigt mycket samtidigt. Så den här skulle jag absolut kunna tänka mig köpa om. Jag har en foundation prov som är från Estée Lauder. Och är deras Double Wear Stay in Place Makeup Foundation. SPF 10 är det i den. Så ser själva förpackningen ut. Eller ja, ni ser ju en bild på förpackningen. Där kom ju bara en liten sån här sheet. Men vad heter det? I en sån här plastförpackning eller så. Men jag testade den här. Tyckte den var jättefin på min hud. Höll helt okej på min hud. Inte det bästa jag har, inte det sämsta jag har. Så därför tror jag inte jag kommer köpa den just på grund av pris. Lappen, alltså vad den kostar. Men hade den varit billigare så hade jag säkert köpt den. Den blev jättefin. Den var inte så här jättematt, inte jättedewy. Utan väldigt fin. Gick att bygga upp och få ganska bra täckning med den här också, vilket jag gillar. Så jag kan absolut rekommendera den här, men jag vet inte om jag skulle köpa om den eller köpa den för mina egna pengar just för att den är lite dyrare. En concealer jag verkligen typ älskade i början och sen bara, nej, alltså det, jag vet inte om jag skulle köpa om den. Det är NYX Can't Stop Won't Stop concealer. Så ser den ut. Jag älskar ju verkligen, eller tycker jättemycket om, ska man väl säga, kanske deras foundation Can't Stop Won't Stop. Men concealern var inte lika täckande som jag hade hoppats på. Ja, men annars, alltså väldigt fin, så alltså inget problem med den utöver att den inte hade liksom full coverage som jag önskar. Några brynpennor har jag här framför mig och tycker om dem allihop. Men jag tar ju slut på brynpennor ganska fort. Så därför vill jag inte gärna köpa någon jättedyr. Så alla dessa är från märket Revolution. Två stycken är från Revolution Pro. Och där är bara från Revolution. Jag har kvar själva den här förpackningen också. Ja, men du har ju den här Revolution Pro Dark Brown. Jag vet inte, alltså det står inte exakt vad den heter. Men den har de här guldiga detaljerna på locken här. Och den andra är från Revolution Pro också då. Men det står verkligen ingenting mer än det på. Men är svart istället. Och båda, eller alla de här tre är i färgen Dark Brown. Och den här är också då från Revolution. Och är deras Precise Brow Pencil. Och ser ut så där. Jag tyckte om som sagt alla tre. Och funkar jättebra för att fylla i mina bryn. Så de här kommer jag säkert köpa om. Min Holy Grail mascara har vi här framför mig. Det är Paradise Ecstatic från L'Oréal Paris. Och det är i den vattenfasta
versionen. Och jag älskar den här mascaran. Alltså den gör någonting med mina fransar som jag inte varit med om med typ någon mascara. Där dog kameran mitt i allting. Jag har ju tjatat på ganska länge nu. Men den gör någonting med mina fransar som jag inte varit med om typ någon mascara innan. Jag tycker den vattenfasta versionen är bättre än den andra, för det har jag testat. Och jag tycker att den ger mer volym, mer längd och sånt. Så den här kan jag också rekommendera. Och sist men inte minst så har jag 2 paket med lösögonfransar. Jag har ju mina favoriter, Ardells Wispies, som ni vet att jag använder hela tiden. Jag har dem på mig på ögonen idag. Och det här var ett deluxepack från Coco Panda. Och ja, jag har ett par där i som ser riktigt ratchet ut. Som jag ska slänga efter det här. Men de hade jag kvar med bara för att visa. Och sen så tycker om de här fransarna jättemycket. Jag behövde nog inte säga det ens. Men sen har jag ett par, eller det var 5 par, de är ju slut, från iCandy och är deras 211 fransar. Så här ser förpackningen ut om ni ville se. Jag kan se om jag kan länka in en bild här någonstans i rutan nu på hur de ser ut. Från Coco Panda köpte jag dem ifrån. Så att tyckte de var väldigt fina, inte lika så här långa och wispy som dessa Wispies från Ardell, men tycker ändå de är fina på. Så att de kommer jag säkert köpa om också. Men så, det var faktiskt allt för mina empties för januari 2020 blir det. Gud, jag är inte van vid det här än. Men jag hoppas verkligen ni tyckte om den här videon. Gjorde ni det, får ni jättegärna skriva en liten söt kommentar till mig där nere. Och glöm som sagt inte heller att trycka på en stor tumme upp så jag vet att du gillar den här videon. Och prenumerera på min kanal innan du lämnar den här videon, så skulle jag bli superglad. Så får ni ha det bäst tills nästa gång. Puss och kram.